Sustainability by Monitor hjälper oss med vår SPT-rapportering genom Scope 1, Scope 2, Scope 3 från ERP-systemet, vilket är jättesmidigt. Helex var en produkt där vi initialt började med en reducerad CO2-utsläpp på aluminiumprofilen som är en komponent som vi har valt att fokusera på. Jämförde vi lite material och hittade ett alternativ som då hade nästan 50% reduktion på CO2-påverkan. Genom Sustainability by Monitor kunde vi få ut årsvolymer och hur det hade påverkat företaget i stort. Den vägen var det. Och det gjorde då en reduktion på 10% på hela produkten, lite över 45% på den komponenten.